Smedberg, Dalense. Nästan samtliga IFK Norrköping spelare samlas på straffområdeslinjen. Isak Thelin! Kommer högst upp på den när han springer in och möter bollen med pannan från Martin Smedberg, Dalense. Och Janne Andersson kan inte göra annat än applådera sina unga anfallsspelare. Nu har de gjort 3 mål var i Allsvenskan. I den 52:a matchminuten så sätter Isak Kajse Thelin 3-1. Man skulle kunna ta den där ytterligare lite tillbaka precis innan när samt